äter vi. Ja, så ska det se ut. Oj, så tackar. Mycket kort. Ja, det här blir nog ett minne för livet, som du sa, Alva. Jag vill bara ha hummer. Och jag vill ha alltihop. Och jag vill bara ha köttbullar. Ah, ska man betala 5 kronor styck för att du ska äta köttbullar? Ja, för man tar ju alltid det godaste. Ja. Vad håller hon på med nu då, skräcködlan? Tyst, Jonas. Hon säljer små pappersblommor för att här ska väljas balens drottning. Herrarna köper blommor och ger åt damerna. En för varje dans. Och den som sen får flest blommor blir balens drottning. Förstår du? Ja, jag förstår. Ju mer blommor, desto mer pengar åt de fattiga. Jo, de fattiga har en härlig kväll ikväll, det får man säga. Skål för fattigdomen då. Jonas. Du kommer nog bli balens drottning, Anna. Ja, det kan du inbilla det. Jo, för soldaterna tittar ut. De kommer nog bjuda upp dig när vi ska börja dansa. Ja. Innan dansen så ska borgmästare Rimman sjunga för oss. Jaså du. Du tycker inte jag kan ta en sväng i parken under tiden då? Du dum, Jonas. Elisabeth, vet du vad jag är? Ja, det vet jag. Men det kan jag bara säga i garderoben.
i garderoben. Ja. Jaha, och nu dansar vi. Jag har just tackat nej till min man. Därför kan jag inte gärna dansa med löjtnanten. Men kanske... Oh, hallå? Casimir? Var det inte den här dansen du och jag skulle dansa? Jo, visst. Från apan. Hon har varit och pratat dumheter vid vartenda bord. Mm. En gång ska jag ta in henne i ett hörn och säga henne vad jag tänker. Jag skulle vilja gå hem. Ja, ja, nu går vi hem. Bara jag får betala. Fröken, får vi betala? Jag kommer strax tillbaka. Varför är du så ledsen då? Va? Jag talar om för farbror Sota nu. Jag är ledsen för allting. Allting? Det kan jag väl aldrig tro. Är inte du på bal och har roligt? Nej, allt är så ledsamt. Och så blev jag så rädd för dig. Du är rädd för Sota? Ja, nog är jag svart alltid, men det beror på att jag har varit släkt en skorstenseld. Och sen så har jag varit släckt törsten med ett par öl på Trillin. Ja, och sen tänkte jag att jag skulle ta mig en titt på societens krumsprång. Och de ser ju ut att ha livat värre. Inte Alva. Hon har inte fått dansa en enda dans. Va? Hon ser ut som en vacker flicka. Hon är alltid glad annars. Eller arg. Hon brukar aldrig se ut där. Det är precis som hon skämdes för att vara Alva. Men det är borgmästarinnans fel alltihop. Ja, den apan har ett gott öga till. Det är norra Europas högfärdigaste fruntimmer. Får jag lov, fröken Alva?